Du är varmt välkommen till den här webbkursen. Jag heter Holger Westlund och jag är kursledare och ansvarig för den här kursen. Jag kommer i det här introduktionsavsnittet att förklara lite grann om vad du kommer att lära dig på den här kursen. Och jag kommer förklara de praktiska omständigheterna, hur den här webbkursen fungerar. Men är det så att du inte tycker att du får svar på dina funderingar och dina frågor, så är jag glad om du kontaktar mig på min e-postadress holger.vastlund@gmail.com, så ska jag försöka svara på dina frågor så fort som möjligt. När du har gått igenom den här kursen så kommer du veta mycket mer om hur du skapar din egen sändlista för att skriva e-brev och nyhetsbrev. Du kommer lära dig hur du skriver e-brev och nyhetsbrev som ger resultat. Du kommer också lära dig varför det lönar sig att ge bort gratis. Att ge bort information i första hand, kanske även små prylar. Och det kommer jag gå igenom rätt mycket varför det lönar sig att göra. Och jag kommer gå igenom hur du samarbetar med andra på bästa sätt för att förstärka din marknadsföring. Den här webbkursen, den fungerar så här. Den är helt gratis för dig. Den kostar inte ett öre för dig. Du kan gå kursen på de tider som passar dig. Du kan ta morgon, middag, kväll. Du kan ta kursen var du vill. Du kan vara hemma, du kan vara i sommarstugan, du kan sitta på ett café, du kan sitta på en fjälltopp, du kan sitta i ett annat land och du kan ta den när du vill och var du vill. Kursen består av tydliga kursavsnitt. Det betyder att du har lätt att veta var du är, vad du har gått igenom tidigare, vilka kursavsnitt du har framför dig. Och du har hela tiden på sidan utav kursinnehållet en överblick över hela kursen, så att det är lätt att orientera dig och du vet vad du har framför dig. Kursen består av videopresentationer, ett 50-tal bilder och kommentarer. Och det är både röstkommentarer och textkommentarer. Och på det sättet så har vi försökt skapa ett bra sätt att lära sig mycket på väldigt, väldigt kort tid. Du kan använda det här kursmaterialet på väldigt många olika sätt. Dels kan du följa kursen i din dator eller din läsplatta eller din smartphone. Materialet är gjort så att det passar för alla de här tekniska plattformarna. Du har full rätt och du kan printa ut de delar av kursmaterialet som är mest värdefulla, eller allt kursmaterial. Du kan dela länken med andra så att andra som du känner kan få tillfälle att gå samma kurs. Och du kan lägga in länken till kursen på din egen hemsida eller din blogg. Och du har full rätt att citera delar av innehållet på din hemsida eller på din blogg om du anger källan. Och det är fullt okej att du använder det här kursmaterialet i undervisning utan på något sätt ersätta oss som har lagt upp kursen. Är det något mer du undrar? Ja, då finns det på sidan utav kursmaterialet en rubrik som heter Allt om kursen. Och där hoppas jag ha förklarat allt det praktiska kring den här kursen. Det finns även en annan rubrik som heter Frågor och svar. Och där hoppas jag att jag ger ett svar på de flesta frågor. Men fortfarande, om du inte anser att du har fått svar på dina frågor, du har några kommentarer och funderingar, så är det bara att mejla mig på holger.vastlund@gmail.com. Du är så välkommen att göra det. Och med detta är det bara för mig att önska dig lycka till och ha så kul med den här kursen. Gå rakt in på kursavsnitt nummer 1 och sätt igång. Och ha så kul!